Då kör vi! Ifrån BG Hockey Center, första teckningen. Antti Somela tar hem den som blev helt ensam i offensiv riktning. Plötsligt är han stark över pucken. Och spelar för Dahlén som får matchens stora möjlighet. Första stora målchansen, Jonathan Dahlén. Får man säga. Driver upp tempo. Och här kommer ett friläge för Schmeichel. Men han täcker Jakob Johansson och bollar med pucken innan han fångar den. Karlqvist, det blir Jonasson istället här nere. Nu för Karlqvist. Karlqvist in i mitten. För Somela och Johansson klarar det också. Första perioden som går i ett rasande tempo. Brace spelar för Schmeichel och Jakob Johansson kan inte hålla till. Kirchi Schmeichel bryter ut. 0-0, 1-0 hemmalaget. Stenqvist, Lander vill ha den. Lander får den och trycker den där i krysset. Kvittera till Oskarshamn. Det var bullseye det där. Jonathan Dahlén. Och det där är ju högkalibrigt skott från Dahlén. Han är så skicklig på det där patenterade. Öppna upp höfterna lite för att skapa sig själv yta. Strömberg. Och så är det ett friläge för Somela. Hur dök han upp där? Men han får inte pucken förbi Jakob Johansson. Snacka om en smygare. Antti Somela helt ensam där. Utan Karlqvist kan ta den. Karlqvist krånglar till det. Och Valle Valtrum har med sig Alvarez framför buren. Valle Valtrum håller i och skjuter. Och returen kommer för Albin Lundin. Och Timrå har vänt i Oskarshamn. Albin Lundin gör 2-1 efter 16-21. Där borta fanns Miles Powell. Ja, gör en bra Emil Pettersson. Här kommer ett friläge. Här kommer ett friläge för Dahlén och han gör mål. Han överlistar Tim Juel, Jonathan Dahlén för andra gången i eftermiddag och Timrå leder med 3-1. Schmeichel och Karlqvist. Oh, det är i ribban från Patrik Karlqvist. Klockrent i ribban. Valle Valter om någonting uppåt ansiktet. Han blir knästående på isen i alla fall. Här ser vi från en annan vinkel. Där åker Robin Norells klubbskaft rakt upp i munnen på honom. Ja, Timrå-spelarna letar tand. Jonathan Dahlén verkar ha hittat någonting där på isen. Ja då. Och med tanke på att det är 5:51 kvar och tredje perioden och det blir 4 minuter för Norell utvisningsbåset så ser det ju lite tufft ut för Martin Filanders Oskarshamn. Salén på den högra sidan, Pettersson håller i, testar handskott och den går in! Via Oskarshamnspelare 4-1 Timrå i numerärt överläge efter 14-24. Och nu går folket hem. Ja, det här är ju... tufft för Oskarshamn och just på sättet det sker, det är ju medan Oskarshamn håller klubban lite väl hårt kanske. Dahlén för ett hattrick, ja visst! Bullseye igen! Jonathan Dahlén gör sitt tredje för kvällen när Timrå gör 5-1. ...1-0, 0-2 och sen 0-3 i den tredje perioden. Jonathan Dahlén med 3 mål och Jakob Johansson med ett alldeles utsökt målvaktsspel.